Hej och välkommen till gastronomiska samtal och smaka på Stockholm. Nu är jag väldigt nyfiken på Patrik Holm Tisner från HK Scan. Du har ju som fin titel så för den får du dra själv. Ja, jag är då kvalitet- och hållbarhetsansvarig för HK Scan. Eller som det nu heter på engelska, Quality and Corporate Responsibility. Men det innebär att du har en av de absolut viktigaste positionerna i svensk lantbruk numera. Absolut, skulle jag vilja påstå. Ja. Kanske inte riktigt, men det är ett väldigt intressant och spännande arbete åtminstone. Ja, men ni är den största köttaktören. I Norden. I Norden. Eller, jag ska säga, en av de största ledande matföretagen i Norden också. En av de viktiga globala utmaningarna, det är att skapa större hållbarhet. Ja, absolut. Så är det. Och du är ett av de största företagen i Norden i kött och du är ansvarig för hållbarheten. Då har du väl en riktigt viktig position. Och hur tacklar man den? Kött och hållbarhet? Alltså egentligen så, vi jobbar ju med allt när det gäller hållbarhet. Dels så ska jag säga, det är ju en resa som egentligen aldrig kanske tar slut, utan det är ju någonting som utvecklas hela tiden. Samtidigt så har vi ju bra förutsättningar i både Sverige och i många delar av Norden att kunna producera på ett hållbart sätt också. Och inte minst gäller det med avseende på vårt klimat och den goda djurskyddslagstiftning som vi har. Och det, ja, det rena, rena klimatet som vi har i Sverige och i Norden också. Men alltså, vi har en jättediskussion kring köttätande. Vi har ju haft ett samtal idag. Precis. Proteinskiftet. Ja. Och där kommer vi fram till att ja, djuren ska vara kvar i lantbruket. Vi ska fortsätta kunna äta djur, men de måste sättas in i ett system, vara en positiv del av det hållbara produktionssystemet. Ja. Alltså, ja, precis. För det är ju väldigt viktigt att djuren spelar en stor roll i lantbruket. För att har vi inte djur så är det långsiktigt inte ett hållbart lantbruk. Av djuren så får du organiskt material som du kan återföra till jorden så att jorden kan växa bättre, eller det du producerar växer bättre också. Du kan använda djuren i områden där vi idag inte kan få producera spannmål eller annan vegetabilie, till exempel då, i mellan- eller skogsbygd. På ett annat sätt också. Du behöver vallen ifrån vallen som används till idisslar behöver du för att kunna bryta växtföljden så att du kan få en sån hållbar spannmålsproduktion eller vegetabilisk produktion också som möjligt. Men alltså, men här är ju om vi ska kunna äta kött och vi ska göra det hållbart, och ni är den stora aktören här. Egentligen skulle ni bara prata om att hur mycket mer kan vi få ut på marknaden. Och nu vill ni diskutera hur ska vi få ut bättre, kanske till och med mindre, men bättre. Eller? Ja, alltså igen, det handlar inte om antingen eller. Och jag är inte så säker på att det handlar om mindre heller. Vi, alltså som konsumenter så finns det en möjlighet att kunna... Men bättre handlar det om. Ja, absolut. Men det finns en möjlighet att reducera intaget av kött något, men konsumera bättre kött. Men det betyder inte att vi nödvändigtvis behöver minska produktionen i Sverige. Vi har gått ner 25-30% av produktionen av kött i Sverige sedan 15-20 år sedan tillbaka. Mm. Samtidigt så importerar vi mer än 40% av det vi äter. Mm. Så det finns en möjlighet att kunna producera mera och göra det så hållbart som möjligt också. Och där är det viktigt för oss åtminstone. Vi är en del av hela vi verkar igenom hela värdekedjan. Dels från genetik och de djuren som föds upp på gårdarna ända fram till konsumentens mat som finns på tallriken. Och det är där som vårt ansvar ligger, att se till att det vi producerar, det vi gör, oberoende om det är att se till att djuren växer så bra som möjligt, eller att vi producerar så hållbart som möjligt i våra anläggningar, så är det helheten som vi måste se till.
och göra den så bra som möjligt. Men jag tycker det är modigt och rent av, om jag får vara så förmätt, klokt utav HKK Scan att vara med i en diskussion om det hållbara köttproduktionen. För det alternativet är att sticka huvudet i sanden och säga att vi ska bara äta mer. Och det vet ju, det säger ju en enig forskning att vi kan inte göra det. Nej, men nej, återigen, det handlar om variation och balans. Det, återigen då, det handlar inte om antingen eller, utan vi måste ha... Nu, efter de här diskussionerna så bara tänka på tallriken som en liten färgpalett. Får man med allt det gröna, det röda och det blåa proteinerna också, så har du en bra kombination. Och det är proportionerna där då? Som ja, precis. Det är det att ha bra proportioner också, givetvis. Så är det ju. Men om du äter balanserat så har du, får du också, så mår du också bättre långsiktigt. Vi pratade ju med en grisproducent här tidigare som var liksom, talade om de svenska mervärdena. Låg antibiotika, en god djurhållning. Hur viktigt är det för HK Scan? Och hur mycket jobbar ni med att förstärka mervärdena? Vill ni liksom försvaga lagstiftningen? Jag vill påstå att vi är ju i Sverige och i Norden, så har vi ett av de bästa djurskyddslagstiftningarna i världen. Ja, vi har den bästa djurskyddslagstiftningen i världen. Vi har de mest friska djuren också. Men det är självklart att det är där som vårt fokus ligger. Förutom matsäkerhet givetvis. Men det, på ett sätt så blir det ganska torrt och tråkigt att prata om de här säkra sakerna. Vi vill ju också få upp smaken av kött. Vi har kommit lite längre ifrån det, känns det som. Men vi fokuserar mer på matsäkerhet, på kvalitet i form av friska djur och de sakerna. Men att få upp diskussionen eller samtalet kring hur mat ska smaka, det fattas lite. Och det är det som vi vill försöka bygga vidare på också. Men det är igen då att vi ska mer tala om att bygga in fler värden i vårt köttätande. Ja, och att vi verkligen jobbar med smaken. Vi har etiken, vi har biologisk mångfaldsaspekterna, vi har alla att börja bygga in och tala om de mervärdena. Och vi har, när vi talar om rött kött till exempel, så har vi ett otroligt bra råvaror för att kunna få en bra smak också i Sverige. Vi har våra mjölkkor som kan som producerar mjölk, men som vi också får kött ifrån. Så 65% av det som produceras idag kommer från mjölkproduktionen när det gäller nötkött då. Och kan vi möra det köttet från kor till exempel en något längre tid, så får vi också en otrolig smak på det köttet. Kanske jämfört med om man har utfodrat det med spannmål som man gör i andra länder. Men då tänker jag på det när du tog upp det med mjölkkorna. Alltså det vet vi ju att det är basen för vår nötköttsproduktion. Det är ju mjölkkorna och kalvarna, och kalven som hon ger. Och tjurkalven som ofta går till uppfödning, och kvigorna. Men alltså när vi har en hotad mjölkproduktion eller minskad mjölkproduktion, då får vi också en minskad rekryteringsmöjlighet av köttdjur. Och det måste ju vara ett oerhört problem för er också då. Och för många uppfödare. Det är en utmaning att produktionen har gått ner. Trots att det finns att man i vissa fall ändrar om och börjar producera dikor då istället. Men det är fortfarande det är ju mjölk... köttet ifrån mjölkproduktionen som är viktigt för oss också. Jag ska inte säga att det inte bara är det som är viktigt, det är ju givetvis grisproduktion också. Jo, men om vi tittar på det öppna landskapet och betesmarkerna så är det ju mjölkkorna och nötet. Och det är även om vi talar om att de släpper ut väldigt mycket metangas och får nöt från idisslare, men samtidigt så är de ju också väldigt viktiga i områden där det inte går, som jag sa tidigare, att producera
vegetabilier eller spannmål? Och vad jag förstår på forskningen så är inte svaret så himla enkelt som man säger att, de är, att deras rapande och fisande är en sån jättestor. Det finns, man kan lägga en del på positiva sidan också. Precis, man... det, är ju, alltså, det handlar ju om att de ingår ju också i ett kretslopp, ett kolkretslopp. Mm. Mm. Men det är där som vi måste också, och det gör vi också, där vi tar vårt ansvar och ser till att vi är, dels använder köttet, hela djuret i alltså anatomiskt ansvar från nose to tail, och att det som inte går till till mat går till foder till djur, till ja, kan ju bli djurfoder till exempel, eller kan det bli gå till biogas också. Mm. Men är det inte så att vi måste komma bort från den här filékulturen? Vi måste ju faktiskt börja titta på framtidskötter och vi måste titta på det som är godare dessutom. Det är precis, det är där som smaken sitter. Mm. Det är ju verkligen i det lilla, det som är lite mer feta, mer smakrika. Men det gäller då att kunna tillaga det på rätt sätt och kunna ja, långkok om det nu är så. Så att man får en mör produkt också. Okej, då gör vi så här nu Patrik. Då går vi hem och lägger på grillen nu och så sätter vi på långkok så vi har något att äta imorgon också. Tack för det här samtalet. Tack så mycket. Härligt.